Inom teknik så jobbar vi mycket med teknikutveckling och programpassa tekniken till dagens samhälle. Eftersom teknikprogrammet ger en väldigt stor bred grund till att kunna bli vad du vill, så kan du för exempel göra vad du vill sen på högskolan. Men det vanligaste är ingenjör, arkitekt. De jag tycker ska gå teknikprogrammet är de som vet att de vill studera vidare i framtiden. I teknikkursen så finns det en del av teknikutvecklingsprocessen som går ut på att man ska försöka fylla ett behov. För att fylla det behovet så får eleverna ställa sig vid ett blädderblock eller vid en whiteboard och sen får de försöka att komma på så mycket idéer som det bara är möjligt. Dels för att träna sin kreativitet men också för att träna på att inte vara så kritiska. Inom fysiken så har vi ett verktyg som kallas för sparken. Det är ett så kallat mätinstrument där vi kan mäta till exempel hastighet och få olika tabeller på när vi gör olika labbar och sånt i fysiken. Inom teknikbranschen så råder en stor brist idag på ingenjörer och civilingenjörer på grund av att det är väldigt stora avgångar. Det saknas människor inom samtliga teknikområden. Så teknikutbildning är ett bra steg för att få ett jobb i framtiden. När eleven börjar på Helixgymnasiet så får han eller hon en egen dator som man använder under 3 år. Varje elev får en egen mentor som hjälper en att hålla koll på vilka uppgifter man har kvar att göra och hjälpa till när man känner att man får mycket. På hålltimmarna som vi kallar för IBAR-pass, då jobbar vi med uppgifter som vi kanske ligger efter med eller andra uppgifter som vi håller på med. Och det är en god möjlighet att jobba i kapp eller kanske jobba klart med sitt skolarbete så man inte får några läxor när man kommer hem. Om man till exempel behöver hjälp med matte så finns det mattestuga en gång i veckan efter skolan, så då kan man gå dit för hjälp med det. Eller det finns språkstuga också om man behöver hjälp med de ämnena. Helixgymnasiet använder ett webbaserat kontrollsystem. Det här webbsystemet heter Schoolsoft. Eleven får full koll på sin egen studieplan, vet sina betyg, alltid vet vilka uppgifter han ska göra. Medan både lärare och föräldrar får tillgång till samma information. Fördelarna med Helix är att vi är en liten skola. Vi är relativt nystartat. Vi har centrala lokaler här i Borlänge som är ändamålsenliga. Intressanta labbar, nybyggda labbmiljöer. De elever som går här, de tycker även om att det är en trygg och trivsam miljö. Vi fick ett pris från Stiftelsen Friends 2009, utmärkelsen Sveriges bästa gymnasieskolan. Så det finns många fördelar med Helixgymnasiet.